Hej. Vi börjar lite smått här. Det här är Rap Pro. Pro man. Min bror är så känd och du blir så pro man. Jag skulle rösta dig men ingenting har stoppat mig. Du är pro man, men fan är du? Du är pojket som spottar i mitt skrev. Ej, ej, du kan inte rösta tillbaks. Men du kommer tillbaks till att du vill rösta mig. Ej, du kan inte mycket, du vinner med FIFA. En gång sen trodde du är bättre än mig. Varför slutade du med fotboll? För du hade ingen bra. För om du började än i skola och var man går till dåligt. När du börjar pro man, det kan dåligt som klar. Du kommer ingenstans för du är som en jävla no man.